Jag tror att vi blir mer människor ifall vi har bilder på varandra åtminstone när vi inte får ses. Här uppe, längst upp, här har ni antagligen era bokstäver. Gå in där. Här måste jag ändra min bild. Den var visst 7 år gammal, kom jag på. Då har jag laddat ner en bild på mitt skrivbord. Här, den här tänkte jag använda. Och så får vi se hur den ser ut. Så där kommer det att bli för mig. Så sparar jag bara den. Och ja, nu ser ni den där uppe. Jag vill att ni gör så allihopa. Så att ni får bli människor för mig och inte bara initialer. Tack.